And then we are looking. Oh, got him. Mer tid du ger henne desto bättre. Kör du. Ja, men... Sätt den i huvudet nu. Gå mot huvudet, gå mot huvudet. Du är en utav. Ja, pressa. Kommer, sätt den bakom sparken till ett ställe. Stå med den. Den kommer! Den kommer! Inget sånt, Birgitta. Bara bakom sparken. Okej, okay, Zagin, stå med.